Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. O'Learys, Karlstad Bowling and Games, premiär den 15 september. Sörja Sundqvist, färsk svensk mästare, men nu kör du på precis som vanligt igen. Ja, jag har väl haft någon vilodag och så, men inte mycket mer. Vad hade du för tankar när du skulle starta SM då? Jag visste inte om jag skulle kunna det med tanke på armbågen, så det var lite så här, ja, var lite kvalet. Om det skulle bli en SM, men jag åkte dit och sen funkade det ändå. Så det var ju kul. Det är ju två discipliner, det är ju ryck och det är stöt. Vilken gillar du bäst? Det går i perioder, men mest alltså ryck överlag. Alltså, ryck är roligast. Det har jag lättast för. Hur lägger du upp träningen då för att bli bättre som tyngdlyftare? Jag har en tränare som gör mina program och så. Och coachar på plats och så på träningarna på kvällarna. Så ja, det är väl det mest. Så han sköter min programmering och så, ha koll. Så får man ha kontakt sinsemellan såklart då. Uh-huh. Vad har du för mål med tränandet då? Är det mer än ett SM-guld eller? Ja, det är väl klart. Alltså, man vill ju alltid bli så bra som möjligt. Man ska väl inte säga någonting, men ja, men nordiska är ju härnäst och sen är det ju EM nästa år igen och ja, och sen högre upp VM och så vidare. Men den nordiska du tränar emot nu? Ja, först är det finkampen och sen är det nordiska i september nu. Så det är ju att ligga i. Ingen vila på sommaren? Nej, det är ju nästan då det är säsong. Så det är väl mer på vinterhalvåret där hösten det inte händer så mycket. Mm. Och personliga rekord i ryck och stöte? På ett tävling som man oftast räknar är ju 71-81. 71 i ryck och 81 i stöt? Ja, exakt. Mm. I 48 kilos klassen? Ja, det stämmer. Grymt och grattis. Tackar, tackar. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. O'Learys, Karlstad Bowling and Games, premiär den 15 september.